Jag kan börja. Men först ska vi göra Mr. Kjellis julkalender. Lukta upp ringen. De här två kalendrarna här. Vi börjar såklart med den här. Nyx-kalendern från Nyx. Nyx-smink. Så spännande! Jag svettas. Jag är på väg ut. Skål. Nummer två. Var har jag nummer två? Kan ni hitta nummer två här? Ser ni nummer två någonstans? Va? Han där är det. Bra. Duktiga. Jag måste öppna nummer två. Så spännande. Vi öppnar nummer två. Och ser vad det är. Glitter tror jag. Jag tror det är glitter. Åh, så kul. Hur får du upp den här då? Får upp den också. Ska se vad det är någonting. Ja! Eller vad är det någonting? Något är det. Någonting är det. Det är Nyx. Foil. Nyx Foil Play. Något sånt glitterig. Så här ser det ut. Här är lucka nummer två. Lucka nummer två på Nyx-kalendern. Och så här. Foil Play heter den. Smink. Så ligger den där. Så tar vi nästa kalender. Då tar vi nästa kalender, den hemmagjorda kalendern från Essence. Dyra kalender bara det var. Flera hundra kronor kostar den. Kostar flera hundra kronor bara det var. Jag öppnar för det. Här är det påsar. Tralalalala. Så vi höger påsar här. Så svart eller vit. Här var det sju och... Nej men kolla, där är tvåan. Tvåan va? Bara låg så här långt upp. Där har vi 11, där har vi 14. 15 har vi. Vi tar tvåan här. Öppen. Spännande där. Öppen tvåan. Utan att ha sönder. Utan att det går sönder. Spara den på sådana. Använda nästa år igen. Eget. Kan jag köpa saker tillbaka till? Det är eget. Glitter. Glitterstjärnor. Glitter, kolla här. Glitterstjärnor. Glitterstjärnor. Silverstjärnor. Glitter, vad sa jag till? Den där naglarna. Nagelglitter. Är nog. Nagelglitter är nog. Man ska ta fast de här på naglarna. Man har en klarlack så här eller någonting. Sen trycker man fast de här på. Sen målar man lack över. Vad fint. Silverstjärnor. I'm a superstar. Och det här var den här. Det var dagens lucka. Nummer två. På Mr. Kjellis julkalender. Lucköppningen. Det var så spännande. Imorgon blir det en ny lucka igen.